Det finns två typer av familjer när man öppnar julklappar. Det finns de normala. Åh, oh, wow! Precis vad jag önskar mig. Tack farmor, vad snällt. Här är till Lukas. Wow, vad fin tröja. Ska vi se här. Här är till Matteo från mamma. Och så finns psykopaterna. Alla har sina julklappar. Bra, då öppnar vi på tre. 1, 2, 3.